Solen stiger och det doftar gott av blommor. Och då vet man att det här blir nog en bra dag. Jag heter Carl Fredrik. Jag är utbildad florist och trädgårdsmästare. Så fort man tar i något grönt, då blir man lugn. Oh, mitt förkläd! Det är viktigt att njuta också, och jag väljer att njuta. Carl Fredrik på Österlen. Säsongspremiär 10 mars på TV4 och TV4 Play.